Jag ska kolla på en mejlfråga till. Det här kommer från Klara. Hon skriver så här. Hej, min sambo är helt lost på mobilspel och kan inte sluta. Finns det risk att hon kan bli spelmissbrukare på riktigt, undrar Klara. Och så är det absolut. Återigen, om vi går tillbaka lite till den här definitionen, att när det börjar påverka ditt liv, om den här personen sitter och spelar så att den inte går till jobbet eller skolan eller inte bryr sig om sina nära och kära, så här, då är det absolut ett problem. Vi har en maskin här som jag har tagit hit, som jag tänkte att vi skulle kika på. Är det någon av er med er expertis som kan säga vad det är i den här som gör att man blir, att man inte kan sluta? Ja, absolut. Och det kallas faktiskt intermittent belöning, med ett fint ord. Och återigen är det belöningssystemet som spökar. Så att när man spelar på en sån här maskin, då vet du ju inte när du kommer att vinna. Så att låt oss säga så här, du trycker här första gången och så vinner du. Då kommer du få en belöningssignal i hjärnan, så kommer du känna så här, woo, jag vann liksom. Och sen kommer du vilja trycka igen, för då vill du ju uppleva det här igen, eller hur? Men om man förlorar 5 gånger så borde man ju sluta då, varför gör man inte det? Men det är för att det här är väldigt planerat, så att då kommer det komma en belöning så här, med ett perfekt intervall. Så att då håller det här lågan vid liv. Så att det här borden är egentligen de som tillverkar alla spel. Men och det som gör det lite värre ändå, som så här, det är ju tiden ifrån att man börjar tills du får någon form av bekräftelse. Ja. Eller att missnöje. Du säger, det här går ju väldigt fort, va? Ja. Och nu får jag svar, jäklar. Och det var ju 2 av 3 nästa gång kanske. Där är kort, skulle det där pågå över en timme. Då undrar jag så här, jag är ju fullständigt ointresserad av spel. Fastnar aldrig i spel. Ja. Betyder det då att jag har inga problem med mina dopaminhalter? Jag kan reglera dem alldeles utmärkt. Eller är det bara att jag inte gillar spel? Det kan vara lite både och. Och sen så har man faktiskt sett också att olika människor har lite olika typer för alltså olika typer av beroende eller benägenhet för beroende. Så att vissa kanske är känsligare för mat och andra är mer känsliga för droger. Så det behöver eller inte vara nikotin, samma? Nej. Jag förstår. Så man kan inte... Okej, så jag är inte lugn. Katarina, stort tack för att du ville komma hit tack och hjälpa oss med fördjupningen i hjärnan. Tack själv.